Tycker du om att skriva? Är du intresserad av journalistik? Vill du veta mer om hur man gör en intervju och filar på texten så att den blir bättre? Vill du vara med och fota och filma och lägga ut material på AUs webbsida? Och i sociala medier. Samtidigt som vi funderar på vad man får lägga ut på nätet. Är det någon skillnad på vad en tidning som Åbo underrättelse lägger ut och vad du som privatperson lägger ut? Häng med på Reporterlabbet.